finaldueller som vi har att se fram emot. Och som sagt, på flera stycken här rena returmöten. Vi ser till exempel Fiera Isaac och Elin Jonahel, där den envändige Erik Fahlgren från Örnsköldsvik kan rubbas. Och här är det som ligger i potten då. Och Ingas Ormackas bakskriva anställd på vann Rafael. Då så är det Viktor som har gått på besegret. Sätter upp armbågen på Rafael Gamentis och det ser han, för han slår på så mycket han kan. Man, Viktor Perssons arm rör sig inte, då måste så måste de ha en tredje match. Jajamän. Bra handlingsposition. Nu får han sitt guld. En kille som började i fjol. Och sen är det igår klass som gäller och förlorade igår. Lite överraskande om det är Clint Brown och junior SM-vinnare. Har jag haft problem med sin vänsterhand, men nu är det han. Ja, men jag skulle kalla det självklart i det här fallet som är som bäst med högen dessutom. Så det här blir en uppgift för Berglund. Ja, så man har justerat in det här. Ja, nu det är rätt som igår. Röt en barriär under seniorsidan. En tjej som är väldigt mediterad och kort med länge. Jag har väl fått smak och mer kan hon ta mycket och justera vid axlar och även armarna. Ja, och nu försöker domaren få händerna upp till mitten på bordet här. Så att Emma Brahn hämtar in mot sig och vill vara nära sin kropp, men domaren insisterar att händerna ska vara rakt i mitten. Man får tillåsen där. Och coincidenten, de har bägge faularna, bägge två armbågsfaular som de vill. Ja, så det här är först en fem minuter och gör en fuling och lyfter armbågen inte med flit för att hon är i problemet där och förlorar. Och rymmer ut och tar en faul. Så får Brahn till det där på insidan och får till sin och bromsar vid Emelie Lindros träff där också. Och det där är oerhört batalj. Djupt på insidan och Emma Brahn gör det här så bra. Emelie Lindros trodde nog att hon var safe för om hon var. Nu får hon stå här och hoppas på att kunna vända över. Nu handlar det väldigt mycket om rotation och på andra sidan. Det kommer en rotationstryck därifrån. Eller så svarar Emma Brahn där också. Och där är det en armbågsfall på Emma Brahn. Ta till någon rem. Nej, det är bara en rakir i distans. Det där var mer än första SM-guldet igår, antar att det fanns liksom smak på mig. Ja, men det var det ju självklart. En tjej som kunde må dansa och provade på styrka. Och var det ju en låt som var där. Det var spännande och sen har det faktum att hon kommer in på obesegrad segergrind. Det var helt enda. Det är skickat med sig. För detta fotbollsspelare, hennes tjej. Nu ska vi se. Att hitta in till den här sporten. Det är helt otroligt. Jag har aldrig hittat något som jag tyckte var så kul. Seger, det får man säga. Ja, rutinerad och meriterad ska vi säga. Brytning då. Ja, det är bara det. I 86 kilos klassen, det är enastående. Sin arbetning ska åka på det. Det blir jävla.
Niklas. Bra slutord. Grattis Niklas. Tack så mycket. Växjö som... Titta. Hon lägger på all tryck. Men Maximova gör ju den väldigt tappet. Det står emot. Ja, kan man vända på det där? Kan man det? Jajamän. Så du prövar nu. Håller de bara står en liten stund till så kommer Johansson och fejda. Men det kan... nej, titta vad snyggt att göra. Då till slut så kommer de med den sista repliken. Krisen tror jag ska ha sådär. Wikberg, hans handled släpper ju i starten ganska så tydligt. Det kan jämna ut matchen lite grann. 90 grader mot bordet, både Max där och med handryggen så att säga. Så att man får inte stå diagonalt in. Ja, då gick det väntans tuffare motståndare där. Den starten hade Svelin kontroll på också, men sen är det då. Marike, här är det alltså för detta simmare, simmat solsim och var kutter ut senare. Han hittade in i den här sporten. Och... ja, Solin tar starten. Mörike hamnar in under och så slipper det ut. Och det är väl delvis att Mörike vill det, men inte så pass att han får någon foul för det. Istället så blir det stående också. Solin starkar i sin höger. Och stoppar riktigt ut så när han byter. Han hissar inte upp riktigt så högt med underarmen. Utan, men sen är de så pass nördiga bägge två som har tänkt igenom allting. Den är väldigt seg, så bara för att man kommer iväg i början mot honom betyder inte att det är avgjort. Nej. På något vis. Solin är ja. Snorren. Kamp om millimeter här. Vinklar. Tycker Mörik att det ska justeras. Som står stark emot. Och så spelar armbågarna. Ja, och jag tror att Solins armbåg ska vara så snyggt. Jag tror det. Jag var lite överraskad. Det här bara kan han faktiskt besegra Solin. Nu är Solin på väg. Och då hittar inte Mörike det här läget han vill, utan det är Solin där och så försöker Mörike att rymma ut i under. Fattar det där, och du var lite illa ute i början där. Tog du en medveten foul där? Ja, det gjorde jag. Jag kom inte riktigt skitläge. Jag skulle dra innan hade jag tänkt som jag gjorde nu sista. Sen hitta tillbaka in i sporten med den äran. Och farligen. Ja. Hitta tillbaka till det där som Krångla Salene, ni ser det saknas en yttersta fingerled på Fagens högerhand där också. Den la han i en gräsklippare som han skulle rensa när han hade musikhögglurar på sig. Hoppade han med Fahlgren där och min försvann kan jag säga. Ja då, insida där. Titta, har han den? Nej. I både förra matchen och här. Ja. Fahlgren hamnar fel med det också. Tuffa start. Alla försöker skaffa sig så mycket fördelar igår. Ja, herregud. Det var väl värt att vänta på i 6 års tid att få ta ytterligare en seger mot denne Erik Fahlgren. Och Axglo, han är så jävla cool. Han är den coolaste som finns. Experten som finns med oss här. Du, det var ju läge att tacka Mörike för att det var ju hans som fick dig att komma igång igen för att få sparringpartner. Mörike har betytt så otroligt mycket för mig. Man måste ha en sån människa för att vara 47 år och möta såna bästar som Erik. Det är som att hålla i en jävla lastbil liksom.